Hej! Och nu, ja, jag brukar ju säga att nu är det dags för majfavoriten. Eller vad fan, det är vilken månad du ännu är, nä. Men sanningen är den att jag totalt glömde det, maj månad. Jag vet inte, jag måste bara haft mycket annat att tänka på. För sen till slut, typ nyss kom jag på bara, men motherfucker, bara, jag har inte gjort någon majfavoriter. Och känns som bara, nej, fuck. Jag försvek mig själv där den här stund. Så, och då tänkte jag bara, okej, om jag gör en majfavoriter nu. Och okej, när jag spelar in det här är det den 18 juni och jag bara, snart är juni över och då ska jag göra då en junifavorit också. Nej, det blir tok. Så därför tänker jag, jag gör helt enkelt mina favoriter just nu från den här videon heter. Så ja, jag ska visa er lite nyheter, eller nej, inte nyheter. Jo, det är ändå ganska nya grejer fast som jag ändå som har älskat, men jag har inte visat er. Så därför tänker jag bara, ja men du gud, jag måste ändå visa dem. Yay! Ja, men vi kör igång. Först och främst, jag börjar med den roligaste grejen. För den här har jag velat visa er. För jag köpte den här sist jag var i Stockholm på Sephora. Och då kom jag och sa jag i vloggen som jag spelade in då. Och jag bara, ja, men så jag ska visa den snart. Sen visade jag den aldrig. Jag tänkte bara, gud, ingen har kommenterat något om det. Så jag tänkte bara, okej, jag klarar mig. Men jag tänkte ändå bara, jag har inte kunnat sova på nätterna. För jag lovade er att visa en grej som jag aldrig visade. Så jag ber om ursäkt och förlåter ni mig. Jag hoppas det. Men jag är här för att visa den nu, äntligen. Och det är någonting som jag älskar och vill ha så himla länge. Och det är, ni kanske sett den på Instagram, men det är Kat Von D, Shade and Light. Jag tror den heter, det är lite svår stil här. Nej, den här är jävla cool. Alltså man ser ju bara så snygg och cool. Jag är inte så cool, men med den här känner jag mig lite coolare. Och så här ser den då ut. Oj. Först är den ginormous spegel. Och det är, kolla. Ja, alltså det här är hemligheten bakom mitt liv. Alla, det känns som att alla YouTubers måste ha bra så här stativ och 19 kameror. Här sitter jag med min endaste kamera plus en ljusstake med en Anastasias Contour Kit på. Det är inget jag rekommenderar för att det är väldigt ostabilt, men jag tänkte nu när jag ska berätta. Jag tänkte bara, idag vill jag komma ut med sanningen. Så blir det bra. I alla fall. Så här ser själva contour kittet ut. Och som ni ser, alltså den här. Ja, det var det. Den här kanske var lite mer. Det var lite smulig skulle kunna jag säga. Eller när man tar på penseln. Då far det överallt. Lite väl mycket. Men det blir inte det man har det i ansiktet. Men det är som när man ska ta det bara. Det är som det enda negativa. Men annars var priset bra. Förvånansvärt bra ska jag säga. Typ 400 någonting. Och jag älskar det. Det jag inte fattar är vad man ska göra med en peachfärgade. Det syns kanske inte nu. Ja, men den är så lite peach. Jag bara, ja, men what the fuck. Vad ska jag göra med peach liksom. Men annars har jag totalt älskat den här. Jag tror inte jag har sagt det. Men jag har ju sett Kat Von D in real life. Och det var för 3 år sedan. När jag var i London med min mamma och min syra, då gick vi ner för såhär storstansgator. Och då bara, där är Kat Von D. Oh, motherfucking god. Då gick hon så här lite före, bara, när vi kollade på henne. Då hade hon YouTube, jag tror inte att hon hade det sminkmärket. Hon var som inte, alltså vi kände igen henne bara från Miami Ink. För att jag kommer ihåg, alltså när jag var liten. Eller, alltså inte liten, men vad fan var man, typ 14 år. Alltså då kollade man på Miami Ink hela tiden. Det var favoritserien. Ja, så det var mitt möte med Kat Von D. Vi går vidare. Sen är det ett nagellack som jag visade i någon video här och någon frågade vad det hette som inte jag visste. Men nu ska jag berätta vad det heter. Och det är alltså det jag har på mig nu. Alltså jag måste egentligen alltså, måla på nytt. Det syns ut, men det är som bronsguld, rosa, metallic. Alltså så himla fab känner jag mig när jag har det här naglarna. Och det är från H&M. Alltså jag vet hur många naglar har jag från H&M. Det går inte att skriva. Men jag älskar H&M:s nagellack. Det känns de alltid så här. För vilket märke har så här cool färg? Nej, ingen. Bara H&M. Så det ska vi H&M för. Det här heter alltså Copper Rose. Och det är verkligen en bra beskrivning på själva färgen. Koppar rosé. Sen har jag faktiskt en ansiktsvårdskräm. Ser man så? Från Clinique. Och den här är då gelkräm, Hydra Night in Torifadant. Någonting sånt där. Ja, men alltså den här är så jävla återfuktande. Så den här är mer om man är torr i hyn, då kan man köra på om den här. Jag kan väl säga att jag har lite varierande efter årstid och dag eller något sånt där.
Men ja, den är alltså himla skön att bara ta på sig och bara känna lugnet när man tar på den här. Bara andas och känna det frälst när man har på sig den här. Alltså jag älskar det här märket, jag önskar jag hade allt från det här, men det är lite väl dyrt, men still have it. Sen har jag då de här settingsprayarna från Gerard Cosmetics. Och jag älskar de här. Betydligt billigare än Urban Decay's settingspray. Eller är de? Jag vet fan inte vad de här kostar. Men de är lika bra. Och jag har en i peach och den här är i... Det står inte. Det här är någon slags blomma, jag tror det var lavendel. Och ja, peach är min favorit hittills. Jag fattar inte hur jag kunde välja lavendel, för jag kom på att jag hatar lavendel. Men de gör i alla fall jobbet, det är det viktigaste. Men det som är kul med, det känns lite som MAC Fix Plus. De börjar ju med olika lukter. Alltså det verkar inte finnas i Sverige, men jag har sett det faktiskt på Instagram. Typ en som finns i coconut. Och den vill jag så jävla gärna ha. Alltså Fix Plus i coconut. Det är som bäst av två världar som möts i ett. Och man bara... Sen har jag någonting som jag vet... Ja, men det känns som det här är både hatat och älskat. X-Lash. Och det här verkar ju tydligen fungera olika för olika människor. Men jag känner bara, ja, för det är typ en del bara, åh, jag fick ögoninflammationstrellifation. Och bara, åh nej, jag fick AIDS. Det känns som att man får många olika sjukdomar. Jag älskar det. Alltså för mina ögonfransar har ju verkligen varit drömmen. Alltså jag, nu är det här typ slut, jag känner bara, gud, jag måste köpa ny. För ja, så vågar ni prova så gör det. Om ni vill ha en fin frans så är det verkligen värt det. För jag tyckte det har ju gjort, alltså... Det har gjort allt nu. Alltså jag har inga ögonfransar på mig nu. Det här var ett lash. Men ska jag bara... Och just det är också faktiskt en favorit, de här fransarna. De är från... gud. Var det House of Lashes eller vad fan var det för något? Jag kan lägga in en bild på dem. Men alltså, för det var så här. Jag såg dem här på H&M. Jag bara, men gud! Vad finns det på Hennes & Mauritz? Så då köpte jag dem på Hennes & Mauritz och sen dess har jag levt loppan. Fast nu såg jag att de var slut så hoppas de kommer in igen. I alla fall i den här stan, alltså. Skellefteå. Och sen går vi vidare till en som var favorit förut. Men nu är det sommar och nu är den tillbaka. Och det är Bronze Goddess. Och den här köpte jag på sommarrea förra året. Jag hoppas den är på rea år igen. För den är inte så mycket kvar. Och därför det här såldes på rea för att det var den gamla designen. För det kom som en ny design. Och den luktade exakt likadant. Men då sålde de rea på den här gamla designen. För den kostade typ 600 i vanliga fall. Man bara, gud, nej, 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 nej. Oh. Alltså den här luktar bara utomlands. Och så känner jag, när jag mår dåligt och det regnar och det är bara åt helvete, då tar jag på min ögonbindel, sprayar den där parfymen och så sitter jag så här och så låtsas jag att jag är utomlands. Så man mår bättre av den här parfymen. Och jag älskar den här lukten. Det är ju lukt då. Jag ska se om det står någon. Nej, det står inte skit på den här flaskan. Eller kanske den där. Nej. Det är från Estée Lauder och det luktar som coconut blandat med sol. Alltså ni vet typ, alltså det här kanske låter lite äckligt, men när man har haft sol på huden, då brukar det som bli en speciell lukt. Och det är typ lite sån lukt. Och det är som, ja, det kan lukta lite äckligt, men bara i den här kombinationen med coconut, alltså då blir det bara bra. Ljudlös. Eller? Är det på ljudet? The actual fuck. Min mobil är väldigt konstig just nu. Sen har jag två håroljor som gör livet värt att leva. En från Rapunzel och en från Lanza. Och de här älskar jag båda två. Det här är en silkserum och den här är även värmeskyddande, har jag faktiskt för mig. Och anti-aging, det är ju bra om ni har ett egna hår. Jag har ju fake hår så det åldras ju inte som ett vanligt hår, men jag har någon annans hår kan man säga. Jojoba, som jag visade i min tävling. Alltså det är livet. Jag har inte öppnat den andra oljan som var någon annan. Argan och det, den här provar jag, men jag älskar den här. Sen har jag en läpppenna från MAC. Och den har jag haft typ i några vloggar, tror jag. Och den heter Edge to Edge. Och... Ser ni? Ja, den är som... Alltså jag vet inte vad jag ska säga, som mörk. Alltså den är rosa. På hemsidan så såg den jävligt nude ut. Så jag bara, ja, men jag köper den. Sen så var den mer rosa än vad jag någonsin hade kunnat ana. Så först tänkte jag bara, oh my fucking god. Och så började jag så grina. Jag ringde morsan och bara, vad fan händer? Nej, jag skojar bara. Men jag var ändå lite upprörd. Bara, åh nej. Det här var inte vad jag hade accepterat. Men till slut så började jag gilla den. För det kändes så bara, åh ja, men nu är det sommar. Bara, sommaren i city. Jag tar på lite rosa läpp. Och det har som en snygg rosa färg som bara
passat typ till mitt hår eller någonting. Jag hade känt mig som fin när jag haft den där lite mer sommarfärgladsaktig. Så det har känts riktigt bra. Den heter Edge to Edge, sa det. Sen har jag det här löspudret från Lumene. Men så hör ni, det är något fel på min mobil. Nu är jag helt på jullös, den låter ändå. Jag lovade ju er att uppdatera er om den här, va? För den här är faktiskt en favorit varenda jävla månad. Men sen så fick jag panik när en del sa bara, det där är inte samma, det är rosa. Men det är det visst. Jag vet inte om ni ville jävla som mig eller vad. Men det här är exakt samma som det med mörkblå lock. Det här är nog bara, jag tror det var rosa bandet kampanj. Så det är samma och det är lika jävla bra. Fast till och med bättre, för det är en bättre puderpuff i den här. Det är en som är smalare, bättre puderpuff. Så, still going strong och finare med rosa. Alltså jag dör. Sen så kan inte jag hylla den här borsten nog. Alltså man tänker bara, men det är en borste Sandra. Men alltså jag känner att alltså, jag får så jävligt bra vibes av den här. Den far så lent igenom håret och den gör verkligen under. Den är helt fantastisk. Se, vad fint är det. Ja, jag vet inte så mycket man kan säga om en borste, men den här är något utöver det vanliga. Alltså man måste ha en sån här i livet. För alltså jag kommer ihåg första gången jag drog den här i håret. Då bara, men vad fan händer? Alltså det var så jävla underbar. Och den här, och så är den som liten, perfekt av väskan. Jag bara haft stora borstar förut som suger. Eller, oj shit. Jag var många, jag var så himla hypat med en Tangle Teaser. Jag säger bara, fuck Tangle Teaser, den suger jämfört med den här. Gud ändå. Ja, nej, jag känner att den här borsten, den har verkligen, den har gjort mitt liv. Den har gjort mitt, gett mitt hår ett nytt liv. Eller så är det för att jag nyss har satt i ett nytt hår, men nej. Men alltså, Issa också provar den, han tycker också den är bra. Ja, men alltså, det var typ allt för dagen. Jag kan då faktiskt inte komma på något mer jag ska tänkt visa er just precis just nu. Men hoppas det var kul ändå att se. Och sen vet inte jag, ja, men jag kanske, ska ni hellre vilja vara med favoriter just nu lite då och då? Eller att jag gör det varje månad som jag gjorde förut. som jag gjorde förut en gång i tiden. Please tell me. Annars så var det allt för den här dagen. Hej då!